Ja, om då alla intar sina platser så ska jag be att få introducera dagens sista programpunkt som då handlar om den paneldebatt som finns på programmet. Och det handlar alltså om framtidens sjukvård. Vi som har varit här hela dagen, vi har haft 4 seminarier om olika delar av den svenska sjukvården och vi har lärt oss jättemycket om vad som finns idag, hur det fungerar och var det brister. Och nu har vi möjlighet då att ha en bred kompetens här i panelen och lyssna på hur ni tycker och tänker runt framtidens sjukvård som berör så många människor. Och också i synnerhet de medlemmar som finns i handikappförbunden, i handikappförbundens organisationer, eftersom det för väldigt många är en förutsättning att vi har en fungerande sjukvård, en utvecklad forskning och en tillgänglighet och som också är jämlik över landet för att vi ska ha ett kvalitativt bra liv. Och jag ska då innan jag överlämnar ordet till KG Bergström som håller i den här debatten presentera Heidi Stensmyren från Läkarförbundet. Och sen har vi Lisbeth Löpare Johansson från Vårdförbundet. Vi har KG Bergström och sen har vi Ylva Johansson från Socialdemokraterna som i den här delen då får representera den rödgröna samarbetet. Vi har Björn Schackrisson, praktikertjänst, en vårdgivare. Och vi har Gunnil Wallin, Centerpartiet, som i det här sammanhanget då representerar alliansen. Och med det så överlämnar jag ordet till dig, KG. Varsågod. Och då kan jag omedelbart komplettera med en liten pikant upplysning. Ett pikant sammanträffande som ingen av oss hade någon aning om och vad jag förstår inte hela arrangörerna. Björn Schackrisson och Heidi Stensmyren är gifta med varandra. Och med det så ska jag alldeles strax överlämna ordet till Ann Karlsson som är ordförande i Reumatikerförbundet. Jag kan ändå inte hålla mig från att ställa en politisk fråga till Ylva Johansson. Om det skulle bli så att det blir rödgrön seger i höstens val och det blir rödgrön regering, vad vill du bli, skolminister eller socialminister? Jag är nöjd om jag får sitta i regeringen. Ja just det, men du var skolminister tidigare och nu sysslar du väldigt mycket med sociala frågor. Jag har varit både skolminister och socialminister och det är väldigt kul båda delarna så länge man får regera. Och det är inte så att du vill ha något tredje område då? Det kan jag tänka mig. Till exempel? Okej. Okay. Du var i alla fall inte så blygsam när jag frågade Ingrid Burman alldeles nyss här. Det spekuleras ju att du kan tänkas bli statsråd också. Då sa hon nej, men Ylva här blir gärna statsråd. Och det tycker jag man behöver inte skämmas för att man vill bli om man är politiker. Det är ganska naturligt. Gunnel Wallin, vill du bli statsråd? Ja, men får frågan så ska jag fundera. Får jag frågan så funderar jag kanske en liten stund med tanke på min situation. Men ingenting är omöjligt. Vad din situation är det något? Nej, jag tänker på min familjesituation och min ålderssituation. Den får man ju dras med. Ja. Okej, Anne Karlsson, jag vet inte riktigt var du är nu. Får du? Ja, varsågod och ställ frågan. Idag har vi pratat väldigt mycket om hälso- och sjukvård och jag representerar ju då Reumatikerförbundet och är ordförande där och vi är storkonsumenter utav läkemedel och hälso- och sjukvård och det är vi ju de flesta av oss här inne som finns ifrån handikapprörelsen och nu sitter det ju både representanter från regeringen och representanter för oppositionen och för privata vårdgivare och professionen. Och då skulle jag vilja börja med att ställa frågan till er och då från båda läger om jag uttrycker det så. Idag är det så att det finns jättemånga jättebra läkemedel för många stora patientgrupper. Till exempel de biologiska läkemedlen. Och det är väldigt ojämlik tillgång på de här så väldigt bra läkemedlen. Och då skulle jag vilja ha reda på lite grann hur ni resonerar och hur ni tänker se till att det blir mer jämlikt. Men om jag förstår det hela så är de äldre medicinerna, de är billigare men inte lika effektiva och ofta så får inte patienterna då de som är lite dyrare men effektivare. Är det så? Det är väldigt ojämlikt och de nya läkemedlen är väldigt, väldigt effektiva för de patienter som kan använda de läkemedlen. Men tillgången är väldigt ojämlik.
Västra Götaland till exempel, där får jag väldigt lite biologiska, om vi tar det som ett exempel. I Skåne väldigt mycket. När det gäller osteoporos, som är en underbehandlad grupp, då får man faktiskt väldigt mycket läkemedel, och de är dyra uppe i Norrland, där man inte får några biologiska överhuvudtaget, och nästan inga i Skåne. Och vi blir ju handelsresande i våra sjukdomar till slut. Och sen har vi ju då praktikertjänst som sitter här och ser lite glad ut vid sidan om. Hur hanterar de privata vårdgivarna de här läkemedlen? För det kostar ju faktiskt lite grann att vi får dem. Okej, vi börjar med Ylva Johansson. Har patienter, reumatiker över hela landet rätt till samma, till de mest effektiva läkemedlen oavsett kostnad? Nej, och det är ett av systemfelen i vården. Och det här är en av de frågor där vi socialdemokrater har tänkt om. Vi måste ha skarpare nypor när det gäller att styra sjukvården så den blir mer jämlik nationellt, men också mellan individer, där vi idag vet att män och kvinnor behandlas olika beroende på etnisk bakgrund, beroende på klassbakgrund, får man olika rätt till vård. Så att vi vill ha en skarpare nationell styrning, vi har kallat det nationell kvalitetscertifiering, där man inte ska vara frivilligt valt arbete om man ska följa nationella riktlinjer eller inte. De ska vara obligatoriska. Och det ska också gälla läkemedelsrekommendationerna. Men ska det behövas nationella riktlinjer? Du har ju partivänner som sitter i Blekinge, Västra Götaland och Jämtland som anses vara dåliga landsting för patienter med dyra läkemedel. De ska väl kunna tillgodose det här utan nationella riktlinjer? Varför gör de uppenbarligen inte? Och ska vi ha nationella riktlinjer ska man väl följa dem. Vi har ju nationella riktlinjer idag, men man måste inte följa dem. Och då kan man ju fråga sig att om man alls ska ha det, om det inte är meningen att alla ska följa dem. Men hur ser du på det faktum att de borgerligt styrda landstingen Stockholm, Skåne och Gotland, där tillhandahåller man de här dyrare, effektivare läkemedlen? Är de mer patientintresserade? Nej, dessvärre är det så här att när det gäller ojämlikheten i vården så är det olika landsting som är ojämlika i olika avseenden. Så det finns inte en systematik att vissa landsting alltid är mer generösa än andra. Utan jag tror det mycket handlar om hur aktiva patientorganisationer har varit i en viss ort till exempel. Men det är helt otillständigt att det ska hänga på att det är väldigt aktiva patientorganisationer eller väldigt aktiva individer. Här måste samhället ta ett större ansvar, och därför vill vi ändra styrningen. Men är det inte att förenkla? Du vet väl inte om det kan handla om att politikerna helt enkelt mer lyhörda då i de här borgerligt styra landstingen än dina partivänner? Men jag ser så här att det är ju inte bara mediciner till reumatiker. Det är en lång rad olika frågor där det är väldigt olika tillgång både när det gäller läkemedel och när det gäller behandlingar och när det gäller väntetider. Och då är det dessvärre så, KG, att det finns inte en systematik där vissa landsting vinner i alla avseenden, utan det ser olika ut beroende på vad du jämför på. Ja, nu har jag inte tittat på det, utan det är ett underlag som jag har fått från Handikappförbundet där de klassar landstingen utifrån det här. Gunnel Wallin, hur förklarar du att det är som skillnad mellan landstingen i just den här frågan? Ja, det är så att varje landsting står ju för sin, själv är ju ansvarig för sitt arbete. Och jag besökte just Reumatikerföreningen i Skåne, och där var man mycket nöjd med det här med biologiska hjälpmedel. Och det finns ju också en läkemedelskommitté inom varje landsting som lyfter upp frågorna och diskuterar det här. Och det är ju viktigt att man har en dialog. Och det kände jag var väldigt typiskt för när jag besökte Skåne. Att de hade haft dialogen och hade haft förståelse för det här. Och det handlar ju också om effektivitet. Tittar man på en hög kostnad på själva läkemedlet, är det så att man mår bra av detta, det fungerar väl, så har man ju fått mer för pengarna egentligen. Så man måste ju se det på mer än ett sätt. Men annars när det gäller likhet i hela landet så är det så att vi har ju en hälso- och sjukvårdslag. Och den anger tydligt i portalparagrafen att det ska vara lika sjukvård för alla. Och oavsett om man har funktionsnedsättning, olika hudfärg eller kön eller så vidare. Så står det tydligt i prioriterings. Okej, men det tycks vara si och så med tillämpningen. Björn Sakrisson, praktikertjänst då. Vad får era patienter för läkemedel mot reumatism? Ja, vi försöker ju följa de läkemedelsrekommendationer som är i respektive landsting. Vi har ju inte ett system för sjukvård i Sverige. Vi har 21 olika system av sjukvård i Sverige, och det belyser ju frågan inte minst. Vi är ett av de bolag som finns i de flesta av de här 21 olika landstingen, och vi slåss med den frågan fast i olika vinklingar. Nationella patientöversikten, patientdatalagen respektive landsting tvingar in oss i olika lösningar.
Vi ska i ena landstinget förskriva en typ av läkemedel, i nästa landsting en annan. Jag tycker och jag anar det i de andra svaren att det finns samordningsvinster för att få mera gemensamma riktlinjer för många olika saker i svensk sjukvård. Men en annan sak som jag brinner för, det är en lagstiftning som sätter makten i patienterna. Vi ser det i vårdvalen. En patienträttighetslagstiftning. Vi har ju en skyldighetslagstiftning för landstinget att tillhandahålla vård till stora delar. Jag tycker att det vore värdefullt med en lagstiftning som ger patienten rättigheter, alltså en patienträttighetslagstiftning som det finns i många av våra grannländer i Europa. Hur ser ni från professionen på att patienterna inte alltid får det effektivaste läkemedlet? Ska vi börja med Heidi, vice ordförande i Läkarförbundet? Tack så mycket. Det gäller ju inte bara läkemedel, den här ojämlikheten i vårdutbudet. Det gäller ju allt från sjukskrivningsfrågan till operationsköer etc. Det är en stor skillnad. Vad vi skulle önska var att det extremt dyra läkemedel, speciella läkemedel, på något sätt finansierades eller lades nationellt så att prioriteringen skulle alltså puttas ut längst och närmast patienten, för då blir det till att man måste välja mellan olika patientgrupper, olika enskilda patienter. Det kan vara 3 eller 4 patienter i ett område man får sålla bland och ställa mot varandra. Det är olyckligt. De här dyra läkemedlen borde på något sätt prioriteras nationellt. Ska man erbjuda dem, eller ska man erbjuda dem till alla som behöver dem, eller ska man inte göra det? Och då har vi över i nästa fråga, anser jag, det är en prioriteringsdebatt. Vi skulle nog behöva det i Sverige. Den är jättesvår, men förr eller senare så måste den komma. Anser du att patienter i Sverige får likvärdig behandling oavsett var de bor? Ja, det är en definitionsfråga. Det är ju väldigt svårt att svara på. Man kan säga så här, alla har rätt till en likvärdig vård. Det är precis som alla har rätt till en patientsäker vård. Alla har rätt till det, men får de det? Då måste man också ställa frågan, vad är en likvärdig vård och när är den likvärdig? Ja, men till exempel att man får samma läkemedel om det är det effektivast. Nej, alltså just i den frågan kan man säga att vi kan ha en likvärdig vård eftersom utbudet på läkemedel är olika och det bedöms olika från landsting till landsting. Så borde det inte vara. Okej, Lisbeth Löpare Johansson, du är vice ordförande i Vårdförbundet och vad jag förstår, jobbar du i Luleå? Jag har min anställning i Luleå, men jag har mitt uppdrag just nu på full tid. Jo, det förstår jag. Men vad vi hörde här var ju att i de norrländska landstingen där får patienterna uppenbart inte de effektivaste medlen mot reumatism. Varför? Men jag tror precis som Heidi säger att det vi behöver i Sverige är faktiskt en debatt om prioriteringar som sker på en mer övergripande plan. En diskussion om var det offentliga åtagandet sträcker sig. Och kanske också behöver vi en diskussion om de allra dyraste läkemedlen. Jag tror att frågan om jämlik vård handlar om många olika delar. Jag tror att det handlar om styrsystemet. Det handlar om hur vi organiserar vården. Men det handlar också om bemötande och patientmakt. Eller patientens möjlighet att vara en del, en auktoritet i vårdmötet. Även läkemedelskonsumtion, du var inne på det Anna själv. Att det handlar också om hur vi får en samsyn kring användandet av läkemedel. Läkemedel är inte bara föreskrivandet, det är också möjligheten att kunna både komma till men också kunna använda dem på rätt sätt. Anser du att vi har en likvärdig vård i hela landet? Ja, vi har ju fått studier nu som visar ganska tydligt den ojämlikhet som finns i svensk vård. Och det är bra att de siffrorna börjar komma. Det är väldigt otillfredsställande att det är på det sättet. Ulva, anser du att vården är likvärdig i hela Sverige? Nej, det är den inte. Och den är inte heller likvärdig mellan individer och mellan grupper. Och det är ett av de stora bristerna i svensk sjukvård. Och det kan man inte bara sitta och hänvisa till att vi redan har en hälso- och sjukvårdslag som säger att så ska det inte vara. För det är så. Och varför och då måste man ju, efter så många år av socialdemokratiskt styre? Därför att vi inte har förstått att vi måste ha ett annat styrsystem för vården. Så är det. Därför att det håller inte att bara tala om att det borde vara så här bra. För att bryter man mot hälso- och sjukvårdslagen så händer ju ingenting. Och därför måste man ha ett skarpare instrument. I vilken utsträckning beror här på våra landsting? Jag skulle säga att det faktiskt är ett nationellt ansvar. Vill vi ha en nationellt likvärdig vård så måste vi också sätta upp nationella styrsystem för detta. Jag tror det är en utopi att tro att man ska säga att 21 landsting, om vi nu tycker att det är viktigt att det är lika, att de skulle komma fram till exakt samma system eller exakt samma lösning. Det tror faktiskt inte jag, utan där måste man ta ett nationellt ansvar. Sen tror jag inte att lösningen är att förstatliga sjukvården, för då måste man regionalisera den sen igen ändå för genomförandet. Men
det som vi tycker är så pass viktigt att det inte ska skilja över landet. Där tycker jag att man måste ha en tydligare nationell styrning. Björn, anser du att det är möjligt att få en likvärdig behandling i hela landet med landstingen som huvudmän? Ja, jag tycker att man ska minska antalet sjukvårdssystem i Sverige. Jag tycker också att man tydligare ska skilja mellan beställare och utförare inom sjukvården. Beställarfunktionen är extremt viktig. Vi behöver en mångfald för att få till effektiviseringar och förbättringar och framförallt ett bättre bemötande. Vi kan se på när SKI, som alltså Svensk kvalitetsindex, genomfördes i höstas efter vårdvalen och visade då den framförallt stora förändringen från året innan var att de offentliga vårdcentralerna hade skärpt till sig och fick ett mycket bättre betyg ifrån patienterna. De når fortfarande inte upp till oss privata vårdgivare, men de hade blivit betydligt bättre, och det var det enda riktigt signifikanta förändringen från året innan. Det behövs en mångfald för att vården ska bli bättre i Sverige, men inte en mångfald av sjukvårdssystem, utan det behövs en mångfald av utförare och en stark kompetent beställare. Om nu de offentliga vårdcentralerna blir bättre, så lär det väl då hota er marknadssituation, antar jag. Vi ser fram emot att få tävla på lika villkor med de offentliga utförarna. Den matchen tar vi gärna. Beställaren av vård är ju offentligt finansierad, det är vi nog alla överens om i Sverige. Och där tycker jag att det saknas muskler och kompetens. Heidi, du har ju ett norskt, du är norska egentligen. Är det inte så att i Norge så har man förstatligat sjukvården? Ja, det har man. Men Norge fungerar väldigt olika mot Sverige, och vi ska inte bara plocka deras idéer rakt av. Dels har vi inte muskler att genomföra dem på samma sätt, för vi har ett helt annat system vi lever under. Och men vad tycker du om landstingen? Leder det till att det blir ojämlik vård? Alltså, en del av systemfelet, om man kallar det system för lävet, vi har 21 olika. Men så som systemet ser ut idag, så har vi ju utförare och vi har landstingen som tar in skatt för att finansiera sjukvården. Så det vi tror mer, precis som Ylva också säger, på viss statlig reglering, alltså nationella riktlinjer och så, och kanske en fjärn framtid också, en statlig reglering. Men vi har en verklighet vi lever i idag. Men om det nu blir regimskifte, vad innebär det rent konkret då? Du talar om skärpta nationella riktlinjer. Berätta vad det är för något. Ja, först måste man säga brasklappen att man måste naturligtvis diskutera det tillsammans med sjukvårdshuvudmännen, tillsammans med professionen, tillsammans med patientorganisationer, vad det är som ska regleras och hur det ska regleras, så att inte bara staten sitter och flyter som någon liten ö där uppe och hittar på sina bra regler som sen inte funkar i praktiken. Men vad det handlar om, alltså om man tar den politiska skiljelinjen, så är det ju att idag har till exempel regeringen gått ut och sagt att man vill ha en myndighet som ska granska vården. Och sen tänker man sig då att om man offentliggör de här olika granskningarna, så ska liksom marknaden fungera, och då kommer patienterna att söka sig till de bästa vårdgivarna. Och då säger vi de rödgröna så här: granska gärna vården. Självklart ska alla uppgifter offentliggöras. Det är en medborgerlig rättighet att få veta hur bra vård får vi för skattepengarna. Det, oavsett om jag är patient eller inte, så har jag rätt att få veta det. Men det är ett politiskt ansvar att säkerställa att det blir en bra och likvärdig vård. Man ska liksom inte behöva googla sig fram till en bra strokeenhet om man har fått en stroke. Eller man ska inte behöva flytta till någon annanstans i landet för att söka sig till en enhet där man får rätt till rätt läkemedel. Det är ett politiskt ansvar, och idag finns inte de tillräckliga instrumenten på nationell nivå för att säkerställa det politiska ansvaret gentemot medborgarna. Men det var just det jag ställde frågan om, vad det innebar mer konkret, och du valde att istället då hoppa på regeringen. Svara nu på frågan istället. På vilket sätt vill du skärpa de nationella riktlinjerna? Jag vill att de ska vara obligatoriska. Okej, räcker det? Nej, det tror jag inte räcker. Du sa ju också att det händer ingenting om man bryter mot sjukvårdslagens likställighetsparagraf. Ska det, man kastas i fängelse? Men jag skulle vilja att man ställer krav på att man måste leva upp till högt ställda kvalitetskrav för att få bedriva offentligt finansierad vård. Det är någon form av certifiering eller kvalitetskontroll innan man får bedriva vården, och som man systematiskt måste följa upp. I Danmark har man ett system med den danska kvalitetsmodell där man regelbundet, det är professionen som vidareutbildar sig själv, kan man säga, och är besöker. Alltså är du ortoped, så är du på en annan ortopedklinik och undersöker hur verksamheten fungerar. Är det så att man faktiskt följer de hygienrutiner som man säger att man har?
Vad händer om en patient blir felbehandlad? Gör man enligt de rutiner som man ska göra? Följer man de nationella riktlinjerna? Alltså, finns det på riktigt det som man säger att man har? Och där har, tycker jag, och det säger danskarna själva, de har kommit väldigt långt i att få ett fokus på kvalitetsarbete som inte bara stannar inom perm någonstans där man har sagt så här bra ska vi funka. Och sen gör det inte det på riktigt. Och det tycker jag man kan lära av ett sånt system. Och då skulle jag vilja att det också fanns skarpa nypor som sa, lever man inte upp till detta, då kan man ytterst bli av med rätten att bedriva offentligt finansierad vård som det allra yttersta hotet. Och då skulle ett helt landsting kunna bli av med den. Om man inte tänker leva upp till högt ställda kvalitetskrav och patientsäkerhet, så varför ska man få bedriva vård? Men det kommer i konflikt med det lokala självbestämmandet. Jag tror faktiskt att det är väldigt få landsting som inte har någon lust att leva upp till kvaliteten i vården. Men jag menar att det ytterst måste finnas någon form av sanktionsmöjlighet. Och det är ju så naturligtvis. Jag ska inte skicka patienter till vård som inte är bra. Gunnar Wallin, nu ska vi inte bara fråga Ylva Johansson. Vad har ni gjort under de här 4 åren för att öka likställigheten? Ja, för det första så har vi jobbat med tillgängligheten och vårdgarantin. Och även satt tryck på från nationell sida på landstingen och regionerna att leva upp till det här. Och man har också satt ut medel. Men lever man inte upp till att minska köerna så får man inga pengar heller. Och det köer, har ju, köer är en sak. Nu ja, men det är tillgänglighet. Till exempel kvaliteten. De effektivaste läkemedlen. Vad gör ni för att patienter, reumatikerpatienter i Jämtland eller Norrbotten ska få tillgång till dem, då, vilket de tydligen inte får idag. När det gäller man säger, reumatiska läkemedel, det är ju en stor grupp människor som använder det. Men däremot om det är mindre grupper, då är det diskussioner hur man ska hantera om det är små diagnosgrupper med väldigt dyra läkemedel. Den diskussionen har ju förvarit. Varför har man inte den diskussionen med större läkargrupper? Det borde ju vara ännu angelägnare. Ja, men det här är liksom unikt att man måste komma överens om hur det ser ut i landet. Det är kanske en här och en där. Och hur man hanterar mycket dyra läkemedel. Okay, men däremot när det gäller det här med just som frågan var med reumatikernas biologiska hjälpmedel eller läkemedel, så är det ju en viktig fråga. Så där kan man ju inte som politiker gå in och säga att det här läkemedlet är si och så, utan det måste ju vara i samråd med professionen. Och ser man då effekter, ekonomiska effekter och humana effekter av detta, då är det naturligtvis, men det måste ju vara landstingen som bestämmer detta. Vi kan ju inte gå in på nationell sida. Ja, men då kan det ju leda till det system man har idag, att landstingen väljer då det billigare med mindre effektiva läkemedel. Mm. Det vill du inte göra något åt. Eller? Det är ju en ständig diskussion hur man utvecklar det här med läkemedel. Och det är också en diskussion om det finns andra metoder att använda och inte bara läkemedel. Och det har ju kommit fram på sistone. Det kan man också ha, men det kanske inte just i det här unika fallet. Men för att svara på din andra fråga, så har det ju gjorts stora kvalitetssatsningar. Och man har gjort öppna jämförelser. Och man har kommit en bra bit på väg när det gäller kvalitetsindikatorer. Men det tar ju tid. Det är ett stort brett område. Men där har alliansen gjort en stor insats. Lisbeth och sen Heidi. Ja, det är många olika frågor i luften. Jag tänkte först det som Ylva tar upp kring den remiss som har varit ute kring det här institutet, full uppföljning och granskning. Så tycker vi från förbundet att förslaget är väl vitt, men vi tror att det skulle vara bra att ha någon typ av institution som granskar hela vårdens system. Och då handlar det också om politiska reformer, så vi kan se hur till exempel vårdvalsreformen slår för jämlikhet i vården. Så på den nivån tror vi att det är viktigt. Jag håller till viss del med dig, Ylva, om att vara den här Google-funktionen. Den har vi tagit avstånd för, och det tror vi inte är det som en sån här institut ska ha som uppgift. Men jag tycker en stor fråga för jämlikhet i vården är ju att många av de grupper som har livslånga behov inte är de som fokuseras bland annat i vårdgarantidiskussionen. Utan det är andra grupper, de med mer korta behov, som diskuteras. Och jag tror att svaret på att få en jämlik vård ligger på många plan, som jag sa. Men jag tror att just diskussionerna med nära vård
är väldigt viktig för jämlikheten. Så vi skulle vilja ha en mycket mer av en närvårdsmodell i Sverige. Okej, okay. Heidi. Vi har diskuterat det här med kommunicerande kärl mycket mer. Vi ser att det man tar in, vi har satsat på en typ av behandling. Det får man kanske i en annan budget, inom sjukförsäkring exempelvis. Och där måste vi lära oss att använda våra system, kanske samköra för att se vinster. Det vill säga en person som med bra behandling kan gå tillbaka och bli arbetsför igen, kanske på 50%. Där tar man ju igen vinst någon annanstans inom vårt system. Och det gör vi inte idag. Det finns allt för täta skott mellan de här systemen. Och det är jätteviktigt att belysa, och det finns väldigt få verktyg för att göra det, och där skulle vi kunna bli mycket, mycket bättre. Nu vill Anne Karlsson komma. Ja, jag måste säga att jag blir lite frustrerad när jag hör Gunnel. Nu har ju regeringen verkligen involverat patienterna i en massa utredningar den här mandatperioden, vilket är jättebra, jättepositivt, och det skulle också stärka patientens rätt. Och sen hänvisar du till hälso- och sjukvårdslagen, tycker vi är jättebra också. Men det var som någon sa här, den är ju ganska tandlös eftersom inte det händer någonting. Och i nästa minut när vi pratar om tillgången på då biologiska läkemedel, som det var i det här fallet, då säger du sjukvårdshuvudmännen måste få bestämma själva. Ja, men då har vi ju inte lika vård på lika villkor som hälso- och sjukvårdslagen säger. Och det är ju den frågan som jag ställer. Hur kommer vi till rätta med det? För jag kan inte vara handelsresande som kroniker, och det är jag idag. Tyvärr. Okej, Gunnel, nu får du en ny chans. Jag ställer frågan själv, och nu fick du frågan en gång till. Det är ju så att landstingen måste ju, och regionerna måste ju ta ansvar för sitt arbete. Vi kan ju inte gå in som riksdagsledamöter och ta över deras ansvar, utan då måste det ju lyftas upp på ett annat sätt. Men däremot så är det väldigt viktigt att man i upphandlingarna här, inte minst inom vårdvalet, att man skapar incitament, precis som, nu kan inte jag se så långt då, Heidi sa då, att man och skapar incitament i ett tidigt skede, kanske även förebyggande, för att arbeta förebyggande, att förhindra eller att snabbt åtgärda att patienten blir frisk. Men sen är det ju också jätteviktigt att den enskilde patienten står i centrum och själv får bestämma. Och det är ju en stor förändring. Men jag förstår inte det där. Du säger att patienterna får acceptera det landstingen bestämmer åt dem. Och så säger du att patienten själva ska bestämma. Det är ju inte de som bestämmer. De väljer ju inte själva de minst effektiva läkemedlen. Man har rätt att själv välja behandling. Om man inte vill ställa upp på en behandling, så har man ju rätt att avstå. Ja, men vad är det för svar om man har svåra smärtor, så ska man avstå från de effektiva läkemedlen? Det var inte så jag funderade, utan är det, alltså du måste ju själv som patient få bestämma vad man ska göra med dig som person, eller vad man ska utsättas för. Nu får du bestämma. Vem bestämmer? Är landstingen eller den enskilda patienten som bestämmer att få de effektivaste även om de är dyra läkemedel? Ja, alltså där kan man ju, i dagens läge så kan man inte bestämma, utan då får man betala det själv. Då ingår det inte inom högkostnadsskyddet. Nej, jag tycker att man ska ha möjlighet att ha det här inom högkostnadsskyddet. Det tycker jag. Och vem är det som ska se till att man får den möjligheten? Ja, då måste det ju diskuteras fram vilket läkemedel som är effektivast. Och det kan ju se väldigt olika ut. För två patienter med reumatiker så kan den ena läkemedlet vara jättebra, och för den andra personen kan det vara mindre bra. Och då, där måste det komma fram i dialogen vilket läkemedel man kan ha. Okej, nu ska vi ta fler frågor. Han är psoriasisförbundet, och den här debatten om biologiska läkemedel är lika aktuell för de 300 000 som har psoriasis och psoriasisartrit som det är för reumatikerförbundet. Men jag har ett synpunkt till vad praktikertjänstrepresentant hade, nämligen om det fria vårdvalet, att det alltid är så jäkla bra. Det är inte alls så. Det är för de svårt multisjuka kan det vara en stor nackdel. Därför att som man handlar upp vården idag, så går man efter stuprörsmodellen. Och man vill ha så enkla stuprör som möjligt.
Både de som handlar upp och de som ska sälja tjänsterna vill ha enkla stuprör. Och det där smittar av sig även på den offentliga vården. Och det innebär att om du går till även kliniken i landstinget idag så får du bara vård för det som man har köpt upp. Resten får du gå någon annanstans. Och för de som är multisjuka innebär att du får springa runt i vårdsystemet för att få det som du förut fick på ett ställe. Förstår du vad jag menar? Okej, Björn. Och det... Ta micken. Jag förstår inte riktigt vad jag ska svara på, men jag kan kommentera. Det är ju sant att, att det finns ju många olika vårdvalssystem i primärvården. Sluten, eller specialistvården är ju ännu så länge inte föremål för vårdval. Och om det är primärvårdsenheternas ersättning för svårt sjuka så varierar ju det i olika delar. Det varierar ju mellan olika modeller då. Där i vissa fall så tar man hänsyn till ACG-koder, alltså hur sjuk man är. Och i andra fall så får man en och samma ersättning för besök och förlistning. Det är en fråga för beställarna. Och då återkommer jag till det som jag sa förut. Att för mig så är den största spillet av skattepengar det är att vi inte har de allra bästa människorna inom sjukvården som sysslar med att beställa sjukvård i Sverige. Skulle man få in effektivare och högre, vård med högre kvalitet. Lisbeth? Jag tror du lyfter en väldigt viktig fråga. I vårdförbundet så tycker vi det är bra att kunna välja vårdgivare. Men lika viktigt som det valet finns är det ju viktigt att systemet försöker hålla ihop sammanhanget. Det kan inte vara som det är idag att det är jag som patient, oftast de som har en kronisk livslång åkomma eller en funktionsnedsättning, som ska hålla ihop systemet eller den närstående, för det vet vi, så är det idag. Och jag tror att i så fall måste uppdraget handlar om att beställa mer hela processer för människor med långvariga behov. Och här har vi verkligen någonting att en utmaning om vi ska ha ett mycket mer mångfacetterat vårdsystem, och det är ju det vi går emot. Så jag håller helt med. Det är där jag också tror att vi måste bygga upp den nära vården som också vänder sig till de som har de största behoven. Ulva? Om jag fortsätter, jag tycker du tar upp en väldigt viktig fråga också. Det här att mycket av reformerna på sjukvårdsområdet har liksom utgått från en bild av patienten att det är en person som är huvudsakligen frisk, blir sjuk, får vård och blir frisk igen. Men så ser inte normalpatienten ut. Utan det är i allmänhet människor som är sjuka, får vård och fortsätter vara sjuka. För att man är kroniskt sjuk eller för att man är mycket gammal eller multisjuk. Och det är ju storkonsumenterna av vård. Och man kan tycka att det borde vara självklart att säga att vi ska ha en sjukvård som utformar för de sjuka. Och inte för de som är friska i första hand. Men det har vi inte idag. Och det ser vi också när vi tittar på hur man jobbar med tillgängligheten som Gunnel tog upp här. Så handlar det nästan bara om detta med nybesöken. Och det såg vi när man undersökte i Västra Götaland. Att kronikerna trängs undan. Och att man minskar alltså tillgängligheten för den som har att leva med sin sjukdom och leva med vården som en naturlig del i sitt liv hela tiden. Och då kan man ju inte säga att man kan vara nöjd med att tillgängligheten har förbättrats om det har försämrats för dem. Så att det måste ju vara ett annat sätt, och där är ju de här stuprören som du pratar om. Man tittar man på varje klinik, hur långa väntetider har ni, så kan man jaga det. Men för individen så kan det bli enormt långa väntetider, för jag ska till många olika kliniker och däremellan ska jag till röntgen och till någon annan undersökning och dessutom ska jag på återbesök och så. Och från mitt perspektiv kan det bli jättelång väntetid även om varje lista inte har så lång väntetid. Och där borde man göra ett liksom perspektivskifte i det som är vårdgarantin, så det utgår från individen. Sen vill jag måste ändå få polemisera här med alliansen att man inte kan styra landstingen. För att då, ni är inte konsekventa i den linjen, Gunnel. För ni har lagstiftat på en rad områden. Bland annat om att alla landsting måste ha ett vårdvalssystem i primärvården med etableringsfrihet för vårdföretagen. Det har ni bestämt med lag. Där har ni valt att styra med ett skarpt instrument. Men när det gäller tillgången till läkemedel eller när det gäller tillgången till en likvärdig vård, där säger du att ja, det är upp till landstingen att bestämma. Och det är ju lite grann så att man, då är det en prioriteringsfråga. Och då visar man ju vilken fråga man tycker det är viktigast att staten styr. Och vilken fråga man tycker det är mindre viktigt att det är lika över landet. Okej, Gunnel. Ja,
Det är roligt när man får hoppa in som ersättare här, att, som inte har varit med i alla de här debatterna tidigare. Jag måste bara säga det. Men när det gäller det här med att gå till många olika läkare, så är det i alla fall den första linjen som ska ta helhetsbedömningen och sen avgöra vilket som är mest akut och vilket man ska först åtgärda. Så att det, jag håller med Björn här om att det är väldigt viktigt hur man gör de här upphandlingarna. Och man vet ju hur man har det i landstinget. Man har ju faktiskt haft uppföljningar i landstinget hur situationen ser ut. Och man vet att kroniker behöver återkommande och man behöver kontinuitet. Det är ju inget nytt. Och då måste man ju upphandla ett vårdval till exempel utifrån de premisserna. Så att jag håller med om att det behövs mer kunskap på det området. Men man måste naturligtvis också följa upp det. Och ser man att det inte fungerar så måste man ju rätta till det vid nästa tillfälle. Sen, vad var det mer jag tänkte på? Ja, varför använder ni inte lagstiftning när det gäller att åstadkomma likvärdighet? När det gäller vårdvalet så är det ju inte alla landsting som har det. Så det är ju upp till varje landsting att fatta det beslutet. Nej, det är lag på att man måste ha det. Ja, men alla landsting har inte det idag. Det är lag från den 1 januari. Okej, det får ni göra upp senare någon gång. Nu vill jag veta om Läkarförbundet. Håller du med om att kroniker till exempel egentligen då har fått det sämre i det här systemet? I vårdvalssystemet? Ja. Nej, det har jag inga belägg för att säga. Felen som har gjort inom vårdvalen, att man tror att man ska kunna spara massa pengar. Så fort man inför vårdvalet så ska man kutta kostnaderna med 15%. Det drabbar patienterna. För det spelar roll på offentlig som privat sjukvård. Så om det är fel i systemet så är det ett fel eller fel i hanteringen i systemet. Vi har inga belägg för att vårdval i sig har gjort systemet sämre för kroniker. Det tror jag inte. Jag tror att den mångfalden det har inneburit har varit bra för vården också, inte bara patienterna. Men då ska man också säga att kroniker, det är kanske inte när man tittar på vårdval, primärvård, öppenvård. Kroniker behöver ju egna, alltså det beror på vilken kronisk sjukdom det är, men man ska ju värna om det som är bra i systemet som man har. De behöver ju specialkompetens, de ska ju gå till sin reumatiker, de ska ju gå till sin liksom, specialistfunktion. Ja. Okej, jag kan berätta att idag kom det ett färskt pressmeddelande från Konkurrensverket som har undersökt hur vårdvalsreformen har fungerat. De är väldigt nöjda. Inte mindre än 181 nya vårdenheter har tillkommit eller godkänts för etablering sedan vårdvalssystem infördes i landstingen. Det är en ökning med 19%. Dessutom erbjuder många vårdenheter utökade öppettider. Patienten står i centrum mer än tidigare och bemötande och kundservice har fått större uppmärksamhet. Så det är inte bara elände med den. Finns det fler frågor? Alltså jag har inte kritiserat vårdvalet. Jag sa att den här hårda fokusen på vårdgarantin. Det, så att du inte missförstår vad det var jag tog upp här när det gäller kronikerna. Finns det fler frågor från publiken? Okej. Okay. Ja. Inga-Lill Björn, ordförande i Astma- och allergiförbundet. Jag tar upp en annan sån här fråga som handlar om ojämlik vård. Och det handlar om bristen på specialistläkare. Och det är ju så att den delar vi med många andra förbund. Att dels är det så att det är för få redan idag. Jag tänker på allergologer, men många andra har vi pratat om i handikappförbunden. Och sen är det så att de som finns tillhör den äldre generationen inom läkarkåren, kanske 55 plus, kanske till och med 60 nu, för jag tror jag har satt 55 plus ett tag, så jag får nog ändra mig till 60 plus. Och det vi funderar på, det är ju det här, hur arbetar man för att se till att läkare vidareutbildar sig till specialister? Det vill säga, hur går det rekryteringen till? Hur jobbar man med den frågan inom era olika områden där ni finns? Och det måste ju gå att räkna ut hur många specialister som behövs. För vi vet ju på ett ungefär hur många som har olika sjukdomar.
Och då kan man ju räkna ut hur många patienter ska en specialist kunna ta emot på ett år. Och det, jag tänker på oss, ja, norr om Gävle tror jag inte det finns nästan någon allergolog. Möjligtvis någon barnallergolog finns det uppe i Norrbotten. Men i övrigt så finns det inte. Och då kan man ju prata om det här med vad får man då för utredning och behandling, både när det är läkemedel och annat, råd och så vidare. Så att, och sen är det dessutom så att om man inte har de här specialisterna inom sitt område, så är det ju väldigt svårt med den här kompetensutvecklingen. Jag tänker på primärvården. Säg inte nu att de flesta går inom primärvården, för det vet jag redan att man gör. Okej, men det finns en grupp som inte ska gå där. De är fler och fler. Och utan det handlar om specialisterna. Okej, jag har uppfattat din ståndpunkt. Vad säger Läkarförbundet? Varför är det sån brist på allergiexperter? Ja, det är bara ett exempel. Det är en brist inom de här specialfunktionerna. Och när vi pratar om det så ska man, när vi dimensionerar hur många som ska bli eller utbilda sig, så tar det väldigt många år. Man kan räkna 15 år innan för att få fram en läkare som är specialist inom barnallergologi exempelvis. Så när man dimensionerar så räknar man i regel inte in det. De flesta landsting tänker ganska kortsiktigt. Det är väl som en mandatperiod i taget. Det är det ena problemet. Alltså bristen på långsiktighet i tänkandet. Sen så ska man också se att det är en prioritering för att få fram en specialist. På det sättet så måste det finnas en tjänst där den kan utbilda sig. Och då väger ofta de stora landstings- och sjukvårdsproducenter då, där man kan utbilda sig till det här. För det är sällan inom den privata vården där man som har möjlighet till det. Ja, då väger man det emot och stoppar någon in i en primärsvårdslinje där det är hårt tryck från allmänheten i övrigt. En kirurg eller medicinska, alltså en stor specialitet där det är ett stort behov. Och det är där de flesta tjänsterna upprättas. Det vill säga att ska det bli barnallergolog så finns det kanske bara 2 eller 3 möjliga tjänster i landet där som du kan söka det till. Och ett land med jättestora avstånd. Så det är sällan det upprättas utbildningstjänster i tillräcklig omfattning i de här smala specialiteterna. Det vet vi. Och vems fel är det? Ja, det skulle vara så lätt att säga landstingen, men det är så uttjatat. Nej, det är, jag tror också vi ska ta på oss en del av ansvar och säga att vi ser det här behovet. Man måste ha fler tjänster. Jag tycker man ska ta till sig det och göra det för våra patienter. Och sen så tror jag också landstingen har ju det officiella ansvaret för rätt dimensionering av antalet specialister som behövs. Så de är också med. Men delat ansvar skulle jag säga mellan både kåren och landstingen. Har det lägre status att vara allergispecialist än att vara kirurg? Nej, det har det inte. Men vi kan gott prata om det här med status. Jag skulle önska att landstingen skulle kämpa lika mycket för allergologi som hjärttransplantationer exempelvis. För där ser man att då finns det lätt med tryck i frågan. Så ja, det är ju lite grann med vad som är liksom sallbart och gångbart och vad som är häftigt att ha, men till viss del. Nu har vi hört då att det är inte bara brist på likvärdighet när det gäller tillgången till de effektivaste läkemedlen. Om vi tittar på geografin så är det uppenbart att stackars patienter i norr om Gävle, de får inte de effektivaste läkemedlen. Det finns inga allergispecialister. Kan ni politiker acceptera ett sådant förhållande? Nej, det kan vi inte göra. Och när det gäller utbildningen av specialister, så är det inte bara läkare utan det finns också till exempel specialistsjuksköterskor som det råder stor brist på i många specialiteter. Och när det gäller sjuksköterskorna, där kan staten styra faktiskt tydligare när det gäller utbildningsplatser och utbildningsmöjligheter. När det gäller läkarna så ska jag säga att jag tycker att det är fel system att det är varje landsting som ska se till sina specialistbehov och inrätta ST-tjänster. Jag vill inte att staten ska ta över ST-utbildningen, för det tror jag inte vore bra. Men jag skulle säga att en regering bör bjuda in landstingen och sätta sig tillsammans runt ett bord och göra en överenskommelse om hur många ST-tjänster behövs inom
allergiområdet, eller hur många behövs inom geriatriken, hur många, och hur fördelar vi det ansvaret nationellt? Därför att läkarna kommer ju sen dessutom att röra på sig även efter de utbildar och stannar ju inte bara i sitt landsting. Så det tycker jag vore ett rimligt förhållningssätt. Sen har vi dessutom problemet om att vi har allt fler privata vårdgivare som är bra, tror jag, i huvudsak i vården. Men de flesta av dem deltar inte i utbildning och forskning, därför vi har inget bra system att ersätta för detta idag när vi tittar på ersättningssystemen. Och jag tror det är svårt att finna riktigt bra ersättningssystem, och det skulle vi vilja lägga in i en nationell kvalitetscertifiering och säga att alla delar av den offentligt finansierade vården ska vara med och bära ansvaret för utbildning och forskning, och det ska vara en del av grunduppdraget, och det ska vi kan inte dela helt lika, men att alla vårdgivare faktiskt ska vara med så att fler kan vara med också när det gäller utbildningsuppdraget. Okej, Gunnel, kort, nu har vi bara 10 minuter kvar. Ja, vi får väl prata lika länge. Ja. Så jag får kommentera här. Men det är ju ingen ny fråga det här, utan den har vi arbetat under många år på. Och det har aldrig funnits fler läkare än vad det finns just nu, och läkarutbildningen. Och vi har ju haft dialog med Läkarförbundet. Det är ständig dialog mellan regeringen och SKL, eller alltså landstingen. Och varför är det då brist på allergispecialister? Och det handlar ju om, vi har sett till att det finns fler utbildningsplatser. Men det är också det som var uppe här, att varje landsting måste se till att man har utbildningsplatser, alltså AT-tjänstgöringar. Och sen är det ju så, statusen tror jag, det har ju varit länge att det är högre status att ha vissa specialiteter. Och vi har ju fler områden. Vi har ju psykiatriker, geriatriker, reumatologer till exempel. Det finns många specialiteter där det är brister. Och den frågan arbetas på olika sätt. Men det är inte lätt att utöka. Utan det är arbetsmiljöfrågor. Och då vill jag säga att det stämmer inte det här med norr-söder. Jag var nyligen i Norrbotten och tittade på psykiatrin. Och en god arbetsmiljö, ett bra ledarskap, kan betyda att man står i kö för att få tjänst där. Så det har en otroligt stor betydelse. Och det är ju arbetsgivarnas ansvar. Okej, nu tar vi 2 frågor till. Vi har en där uppe. Ja, jag har en kort fråga. Och det gäller när man ser på hälso- och sjukvården. När ska man lyfta in läkemedelsbiten och integrera den som en del av terapin och inte hela tiden lyfta ut den och redovisa kostnader för den? Som det är en del av en terapi, likvärdiga operationer, andra friskvård eller vad man vill vara. För hela tiden får man ju se att man lyfter ut, nu har kostnaderna ökat och nu är det katastrofer. När ska det bli en självklar del i hälso- och sjukvården? Ja, vem känner för att svara på det? Jag ska säga att det är redan en del av sjukvården, därför att i och med att vi för ett antal år sedan förde över resurserna, det är ett avtal idag mellan staten och landstingen, när pengarna går direkt till landstingen för sjukvårds- eller för läkemedelssubventionen, så ligger de där. Och i väldigt många landsting så har man fört ut kostnadsansvaret för läkemedlen ut på kliniken eller på vårdcentralen. Det finns både för- och nackdelar med det, ska jag säga. Så det är inte alldeles enkelt, men i huvudsak menar jag att det är gjort. Och det är det som lite grann är problemet när man får en patient med till exempel särläkemedel som är extremt dyra. För då hamnar den kostnaden längst ut på en budget som totalt sett kanske är ganska liten. Även om det på nationell nivå är en liten kostnad med den sortens läkemedel. Så att jag ska säga att det är där, och det är delvis en del av problemet faktiskt. Okej, en fråga till där uppe. Först en kommentar på det här med läkare. Jag håller helt med. Det gäller även HIV-läkare. Vi är ungefär 5000 som lever med HIV. Så där håller jag med om att specialistläkare behövs där också. Men egentligen så tänkte jag säga att primärvården för HIV-positiva, vi är kanske bara 5000, men primärvården fungerar absolut inte. Det är få undantag, det är Stockholm, Göteborg och Malmö som förhoppningsvis fungerar. Min fråga är, hur ska vi kunna komma till rätta med den okunskapen som faktiskt råder om blodsmitta överhuvudtaget, oavsett om den heter HIV eller hepatit? För den bemöts våra medlemmar av dagligen. Till exempel så får vi inte komma till vårdcentralen på en liten ort, för de tycker vi ska åka till infektionssjukhuset för en vanlig halsfluss eller öroninflammation eller vad det kan vara. Hur ska vi komma till rätta med den okunskapen? Ja, kan det vara något för dig?
Ja, det är klart att det här handlar ju om kunskap och, öppenhet att prata om de sakerna för, så att vi i vården också kan möta även patienter med typer av blodsmitta. Jag tänker på det som handlar om primärvård. Jag tror att precis det som är också problemet, att primärvården blir byggd upp mycket från oss som inte har de här långvariga behoven. Och det är det vi menar med närvård, för där måste också specialisterna finnas. Och då är det både specialister, läkare som är specialister, men också sjuksköterskor som är specialister. Precis som Ylva säger så råder det brist även på specialistutbildade sjuksköterskor idag. Och idag är det mer slumpen som avgör om jag som medborgare eller patient får rätt att möta en specialist eller inte. Okej, Heidi. Jag ska bara kort kommentera. Alltså, det är två viktiga aspekter här. Dels så har Sverige jättelång tid satsat på dyr sjukhusvård jämfört med lite rimligare öppen primärvård. Så primärvården i Sverige skulle kunna stärkas en hel del i sig. Det skulle underlätta. Och sen så är det här med kompetensutveckling. Vi har sett nu år för år så minskar andelen timmar eller dagar per år som alltså både läkare och sjuksköterskor inom vården får liksom fortbilda sig och uppdatera sig årligen. Vi är nere på några ynka få dagar per år. Och det är klart att det här syns i resultatet. Och det du nämner som är blodsjukdomar. Det är en så pass liten grupp som du säger, men det är ändå en grupp som finns där. Men det är ju sån typ exempel där liksom man skulle behöva uppdatera sig en gång om året så att man hade kompetens till att ta hand om det här. Så det är en kompetensfråga och den får vi glömma bort. Okej, nu tar vi en sista fråga där. Jag heter Thomas Bergman och jag skriver och fotograferar om funktionshindrade barn och ungdom. Det finns ett väldigt stort problem. Det är när barnen fyller 18 år. Det gäller reumatism, det gäller neurologiska handikapp som epilepsi eller någonting annat. Det fungerar inte. När de har haft sjukvård upp till 18 år så har de haft sjukvård och det verkar läkarna klara av det. Men när det gäller att komma över i vuxenvården så kan det dröja ett år innan de får en specialistvård. Och det här gäller de flesta. Och i och med att jag håller på med det här sedan 1976 så vet jag att det här är generellt över nästan alla kroniska handikappgrupper. Detta måste bli en skärpning. De här ungdomarna som ska in och studera, det kan vara ett barn med reumatism som kommer in i ett skov som inte får hjälp. Det kan vara ett barn med epilepsi som inte får någon som helst vård under ett år. Han får till och med inte ens recept utskrivet. Och där måste det bli, vi har pratat ingenting om barn och ungdom. Och det här är en enormt missgynnad grupp när de fyller 18 år. Och det måste bli till en skärpning bland politiker. I Läkarförbundet så har ju ni också och politiker hållit nere läkarutbildningen under en längre tid. Där det skrivits ganska mycket om det. Jag tycker att det är väldigt dåligt faktiskt och det måste hända någonting nu. Varför är det så, Heidi? Läkarutbildningen. Nej, med att de får vänta när de blir 18 år på specialistbehandling. Det är ett problem. Igen måste det vara dimensioneringen i kapaciteten till att ta hand om de som överförs. Jag har själv stött på problemet. Man har patienter som blir hängande i luften. Jag skulle säga kapacitetsproblem. Men framförallt hos en dialog mellan olika kliniker. För det har vi inte idag. Idag är det väldigt specialiserat. Du går på din klinik och så behandlas du där. Ska du byta klinik så hamnar du liksom i centrum. Det är mellan stolarna i regel. Och det gäller inte bara den gruppen. Det gäller också andra, det gäller äldre multisjuka exempelvis. Som får flytta sig mellan. Så jag skulle säga att det är... Jag tror alla vi skulle kunna ta till oss den. Ja, det var en klen tröst att det är ännu fler som drabbas. Lisbeth? Ja. Men jag tror att det hänger ihop med den frågan vi hade uppifrån också. Att vi har byggt vården väldigt mycket stuprör. Och då är stuprören mellan vuxenvården och barnvården. Och jag tror mycket mer på att tänka i processer och också styra vården på processer. Men sen tänker jag också, skulle vi kunna ge den enskilda patienten mer makt? Vi har funderat på att man borde ha rätt till en plan för hälsa. Direkt man på något sätt har någon kontakt med vården som också kan följa en. Och att den skulle i framtiden kunna vara kopplad till min journalhandling. Och den journalhandlingen måste jag kunna äga själv. På det sättet ökar vi också patientens makt att kunna finnas i systemet, ha med sig helheten och vara också en bärare på något sätt av helheten mellan systemen. Och jag tror att vi kan använda den patientens stärkta ställning som en egen auktoritet också för att överbrygga de här gränserna. Micke, har vi några chattfrågor? Hur ser det ut med
chatten. Det är så att vi har två minuter på oss. Direktsändning av hela evenemanget och som följs på en chatt. Ska se hur det är med chattredaktören Emil. Vi har inga frågor, men det är många som tycker det är snyggt och vi vet att tekniken fungerar i alla fall. Okej, då ska jag ställa en sista fråga till våra två politiker. Om det blir rödgrön seger, hur kommer det att påverka sjukvården, Gunnel Wallin? För det första så är det jätteviktigt att patienten står centrum, att patienten själv får bestämma mer över sin egen situation. Ja, men nu, du kan inte uppfatta frågan rätt. Jag ställer frågan, vad händer med sjukvården om det blir rödgrön seger? Jaha, då blir det katastrof. Okej. Med ett enkelt svar. Nej, men man kan, om man tänker på hur det har varit tidigare period, då har det varit mycket centralt beslut och beslut över huvuden som jag har mött det, eftersom jag har varit landstingspolitiker då. Och, men hur påverkar patienterna? På vilket sätt skulle det påverkas om det blir rödgrön regering? Ja, besluten tas över huvudet på den enskilde medborgaren. Och man styr det centralt ifrån med hårda nyfödda. Men så lite mer konkret. Ja. Att man inte har möjlighet att själv välja var man ska få vård och av vem man ska få vård. Och att man själv kan påverka valet. Om man vill gå till en privat vårdgivare eller till en offentlig vårdgivare. Okej. Om det blir fortsatt borgerligt styre, Ylva Johansson, hur påverkar det sjukvården och patienterna? Det kommer att urholka resurserna till sjukvården eftersom man kommer att fortsätta med mycket stora skattesänkningar. Och jag är väldigt rädd för att det i kombination med de lagändringar man redan har gjort, där man öppnar för privat finansiering in i den offentligt finansierade sjukvården, kommer att leda till ett system där det så kallade offentliga åtagandet begränsas. Och då är jag rädd för en situation där man säger att nu är det så här att här har vi med din reumatism, här har vi bra läkemedel som ingår i det offentliga åtagandet. Vill du ha några bättre så får du betala extra. Vad tråkigt att vi måste byta din höftled. Här har vi höftledskulan som ingår i det offentliga åtagandet. Vill du ha en bättre får du betala extra. Jag är väldigt, väldigt rädd för en sån utveckling. Den finns i väldigt många andra länder. Public hospitals som är okej, men de som har råd, de betalar extra. Jag tror att det är stor risk att vi hamnar där om alliansen får fortsätta. Okej, med det så avslutar vi debatten här. Jag tackar er alla som kom in och alla som har... Jag ska också för Handikappförbundens räkning då be att få tacka er för att ni har kommit hit. Det har varit väldigt intressant att lyssna på er. Och vi har som sagt de här fyrkantiga blommorna i vår förening för att de kan man omsätta sen. Och även KG har skött sig bra så här på den. Tack så hemskt mycket. Ni har redan förstått att det här har varit webbsänt då, och vi har haft tolkar som har teckentolkat och vi har också texttolkat det. Och tack så hemskt mycket till tolkarna som har gjort ett fantastiskt arbete också. Och om ni alla är nyfikna på vad ni egentligen har sagt idag så kan ni gå in på vår hemsida imorgon, för att då har vi länkat till den här webbsändningen också. Men tack så hemskt mycket för att ni har gett er bild av framtidens sjukvård. Tack ska ni ha. Och sen så ska jag tacka alla er som har varit här idag och bidragit till att göra även den här dagen till en mycket bra dag. Och nu så slutar vi för idag. Tack ska ni ha. Tack.